Ja, det är en splittrad opposition och det är tydligt där att alliansens riktning är att vi vill gemensamt söka mandatet för att bilda majoritetsregering. På den andra sidan har vi de rödgröna partierna som faktiskt blir mer och mer splittrade för hela tiden som går. Och idag kunde vi läsa i Aftonbladet att socialdemokratiska kommunalråd runt hela landet kräver att man ska gå till val ensamma. Ja, mitt besked och svar på det är att väljarna kommer att kräva att få ett svar på hur ser regeringsalternativen ut och att Socialdemokraterna skulle få bilda en enpartiregering, det är uteslutet. Så att kan vi hålla ihop alliansen, ge dem svaren väljarna vill höra, då kommer vi ligga bra till i ingångarna valrörelsen.